مرحبا بكم في درس جديد من دروس تعلم اللغة السويدية بسهولة. اليوم سنتعرف على الجزء الثاني والعشرون من سلسلة أهم الجمل في اللغة السويدية. هيا بنا. Jag skulle vilja säga upp min försäkring. Jag skulle vilja säga upp min försäkring. Jag skulle vilja flytta min försäkring till. Jag skulle vilja flytta min försäkring till. Hur mycket bonus har jag? Hur mycket bonus har jag? Jag hade ett inbrott igår kväll i min lägenhet. Jag hade ett inbrott igår kväll i min lägenhet. Jag vill anmäla ett inbrott mitt hus. Jag vill anmäla ett inbrott mitt hus. Min bil har blivit stulen från en parkeringsplats på T-centralen. Min bil har blivit stulen från en parkeringsplats på T-centralen. Vindrutan har blivit sönderslagen av någon främmande. Vindrutan har blivit sönderslagen av någon främmande. Jag hade inbrott i min lägenhet och jag vill härmed begära en ersättning på 30 000 kronor. Jag hade inbrott i min lägenhet och jag vill härmed begära en ersättning på 30 000 kronor. Jag skickade polisrapporten till er för en vecka sedan. Jag skickade polisrapporten till er för en vecka sedan. Hur stor är ersättningen? Hur stor är ersättningen? Jag har inte kvitto på alla mina prylar. Jag har inte kvitto på alla mina prylar. De var i en vecka som tjuvarna tagit med sig. De var i en vecka som tjuvarna tagit med sig. Jag skulle vilja säga upp mitt hyreskontrakt. Jag skulle vilja säga upp mitt hyreskontrakt. Vad har ni för uppsägningstid?
Vad har ni för uppsägningstid? Om jag vill flytta till en annan lägenhet måste jag också ha 3 månaders uppsägningstid. Om jag vill flytta till en annan lägenhet måste jag också ha 3 månaders uppsägningstid. Min lägenhet är för liten för min familj och därför önskar jag flytta till en större lägenhet. Min lägenhet är för liten för min familj och därför önskar jag flytta till en större lägenhet. Jag har fått ett nytt jobb i en annan stad och jag vill lämna tillbaka lägenheten. Jag har fått ett nytt jobb i en annan stad och jag vill lämna tillbaka lägenheten. Jag trivs inte här och jag skulle vilja säga upp mitt kontrakt. Jag trivs inte här och jag skulle vilja säga upp mitt kontrakt. Vill du flytta till ett annat område hos oss? Vill du flytta till ett annat område hos oss? Är det grannarna som stör dig? Är det grannarna som stör dig? En sopskyffel. En sopskyffel. En tvättkorg. En tvättkorg. En diskborste. En diskborste. Ett diskställ. Ett diskställ. En diskbänk. En diskbänk. En sked. En sked. En matsked. En matsked. En tesked. En tesked. En kniv. En kniv. En gaffel. En gaffel. Ett bestick.
ett bestick en skopa en skopa en slev en slev لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.